Nej men hej mina vänner, välkommen till denna video. Nu är det midsommar, och jävlar. Nu är det midsommar och jag tänkte bara önska er en väldigt, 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 väldigt bra midsommar och glad midsommar och allt sånt där. Jag hoppas ni har mycket bättre väder än oss. Jag vet inte om ni ser, men det regnar gode bra. Det har regnat nu sedan igår. Men jag ska inte klaga för vi behöver det här. Amen. Nej, som sagt, det här blir inte en lång video. Tänkte bara berätta att... inte berätta. Önskar er en väldigt bra och glad midsommar till allihopa här inne. Och så sen angående röstningen så är den ju avslutad. Och det blev alltså en rundtur i Arvidsjaur del 3. Ja, Imi. Men som sagt var. Jag kan inte, men ni ska få se om det här går. Oj. Ni ser ju själva. Det är ju inte det bästa vädret om jag, som jag säger så, för att vlogga. Eller göra en rundtur i Arvidsjaur del 3. Så rundtur i Arvidsjaur del 3 kommer att komma. Kommer jag att göra då det är bättre väder. För just nu är det ingen värme heller. Jag vill inte att... För min nya vloggkamera ligger här någonstans. Och den är ju inte vattentät heller. Så jag vill ju inte fara ut och göra en vlogg i det här. Jajamän. Nej men som sagt, det här kommer inte bli någon lång video. Tänkte bara säga till er. Ha en väldigt bra midsommar, mina vänner. Prenumerera på mig, gör gärna det, tryck på din klocka så får ni några notiser. Då jag går live eller lägger upp en video. Eller och allt sånt där. Så får vi se då. Då rundtur i Arvidsjaur del 3 kommer ut. Det vet jag inte än. Men det ser vi ju. För jag kan inte göra den i sånt här väder precis. Jimmy. Men som sagt var. Jag har för mig att den kommer ut till veckan. För då skulle det vara bättre väder. Jimmy. Men som sagt var. Ha en bra midsommar och glad midsommar och allt sånt där till er alla. Så hörs vi i nästa video. Och det blir alltså rundtur i Arvidsjaur del 3. Vi får väl se vart det blir att gå då. För sist jag gjorde en del 2, del 1. Del 1 då gick jag. Jag kommer inte ihåg lite överallt. Och del 2 var det Nybban. Och så var det samhälle någonstans. Ja, Imi. Men som sagt var. Ta hand om er. Sprid kärlek, inte hat. Och allt sånt där. Så hörs vi i nästa video. Hoj. Men vad fan?